Denna kammare har bifallit utskottets förslag till beslut. Trafikutskottets betänkande 15, järnvägsfrågor. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, drift och underhåll av järnvägar. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Magnus Jakobsson med flera MKD, dels till reservation 2 av Jimmy Ståhl med flera SD, dels till reservation 3 av Anders Åkesson och Helena Gellerman, CL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 2, reservation 3. Och Magnus Jakobsson begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag till huvudvoteringen. Fastställ till motförslag i huvudvoteringen reservation 1, reservation 2, reservation 3. Och Tobias Anderssons SD begär votering. Kammaren ska då genomföra en förberedande votering. Antas i den förberedande voteringen reservation 2, reservation 3. Och Rickard Rodin C begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 2 av Jimmy Ståhl med flera SD som motförslag i nästa förberedande votering om trafikutskottets betänkande 15.1. Röstar nej för reservation 3 av Anders Åkesson och Helena Gellerman, CL, som motförslag. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 2, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 10 ja röster, 8 nej röster och 38 ledamöter avstått. Jag finner att kammaren antagit reservation 2 i denna förberedande votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 1 av Magnus Jakobsson med flera MKD som motförslag i huvudvoteringen. Röstar nej för reservation 2 av Jimmy Ståhl med flera SD som motförslag. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen är utfallit med 14 ja-röster, 10 nej-röster och 32 ledamöter har avstått. Jag finner att kammaren antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Magnus Jakobsson med flera MKD. Godkänns voteringspropositionen. Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 24 ja-röster, 14 nej-röster och 18 ledamöter har avstått. Jag finner att kammaren antagit utskottets förslag till beslut. Och i övriga punkter har endast yrkat bifall till utskottet.